Sunnan och borta vann vi med 3-0. Deras förra match vann de borta med 4-0 mot Malmö som vi vann hemma. Vad talar för att vi ska göra en lika bra match igen? Ja, är vi inne i en bra form kanske? Det talar vi för det. Och sen så tror jag också att det kommer bli svårt för att Sunnan är också inne i en bra form. Men andra sidan så är Malmö kanske inte så bra form. Men ja. Men serien vänder nu. Vi är 5 poäng efter Umeå. Vi siktar ju faktiskt mot att vinna det här. Och det tuggar på. Ja, absolut. Jag håller inte med alla som pratar om att Umeå redan har vunnit SM-guld. För det är väldigt långt kvar än. Och det syntes ju redan igår att de också kan förlora mot vem som helst. Så serien är mycket jämnare i år. Ja, det är väl så. Serien är betydligt tajtare i år än vad har varit tidigare. Den är inte alls blivit en kvalitetsförsämring bara för att det försvunnit lite stjärnor. Utan det kanske har höjts upp och kommit lite nya unga nya. Ja, men precis. Det känns som att, som du säger, att det är mycket jämnare år. Och det känns som att alla lag kanske inte har de här spetsspelarna som fanns förra året. Men andra sidan kanske, ja, vad ska man säga, det är jämnare. Allting är jämnare i lagen, i alla lag i år. Själv då? Hur känns det själv i form och så vidare? Jag tycker det har varit kanon ganska länge nu. Nej då, men formen känns bra. Så det är bara att fortsätta köra. Inte tänka så mycket. Kom ett hett tips inför morgondagen där. En laginsats. Och då tror jag att vi vinner med 2-0 kanske. Och du gör många av dem? Nej, jag passar fram istället. Tack så mycket. Tack.